Hur tror ni att eftervärlden kommer att bedöma tvåloperorna? Det kanske går som med deckarna. Det tog visserligen decennier, men sen var den plötsligt litteratur. Imorgon kan ni se en annan form av opera. Söndag eftermiddag i Kanal 1 visas Leos Janáceks opera Genufa, ett ödesdrama kring en ung kvinna och hennes styvmor. Steven Spielbergs fantastiska sagoäventyr om Peter Pan. I hate Peter Pan! Bugsy, ny gangsterfilm med Annette Bening och Warren Beatty. Ben! Grand Canyon, guldbjörnsbelönad film i Berlin. Söndag, filmkrönikan. Varför säljer de alltid film på våld nu för tiden? Ett annat ämne, det är dags för kvällens stand-up comedy. Och istället för att hålla en längre föreläsning om varför det är så vansinnigt mycket engelska ord nu för tiden, när det gäller en mängd områden, så ska jag lämna över till de svenska snabbkomikerna.